gånger. Andra reprisen två gånger. Tredje reprisen två gånger. Sen går vi tillbaka till första två gånger. Andra två gånger. Tredje två gånger. Så det blir många hej i den här låten. Och det är både ni som dragspelare med och inte minst publiken bakom mig här. Om jag räknar till tre så ropar alla hej. Ett, två, tre. Hej! Ja, bättre kan ni. Ett, två, tre. Hej! Jajamän, då kör vi! Det är Norge som är